Och jäklar, han kliar sig. Det där måste ju vara skitskönt för han. Välkommen till vårat zoo. Välkommen. Goder afton, gott folk och gott annat. Välkommen till en ny alldeles brudlande och zooigt avsnitt på min kanal. Jag heter Tommy och nu ska vi fortsätta med Zoo Tycoon, som ni säkert redan förstod innan ni klickar in på videon. Eller vad säger du, herr Lemur? Är det bra med dig? Ta ett kort på honom som var bra. Vi ska fortsätta såklart med vårt byggeri. Men jag fick för några dagar sedan så fick jag ett tips utav en utav er som kollade på att det finns ett litet märke borta vid tigrarna. Och vilken passande att jag tog en tigerbil nu också. Borta vid tigrarna, vid deras inhägnad, så finns det ett märke. Och det fanns ju faktiskt här med. Det där märket. Whoops, ska vi se här. Ska ner igen. Det där märket. Om man tar kort på det så skulle någonting hända. Jag vet inte riktigt. Kan du gå förbi bara så kan jag få ta kort. Bra. Vi får se om det händer någonting. Nej, jag vet inte riktigt. Jag tror inte någonting hände, va? Jag tror inte det. Men det kanske inte var den. Ah, ja, då har jag testat det i alla fall. Vi drar mot girafferna. Giraffernas område ska vi till. Ur vägen, ur vägen som vanligt. Jag kan inte köra bil, så ni borde flytta på er för er egen säkerhet. Någonting annat ni skrev och tips om, det var faktiskt att jag skulle kolla till mina små de här territorium, vad heter det? De här små områdena. Man behöver nog fylla på vattnet här. Vi ska se. Redigera station. Fyll på. Ah, man måste fylla på, men just nu behöver man inte göra det. Ja, men det är bra. Men vi har ju faktiskt anställda nu som går runt och gör det, så jag tror det är lugnt. Men tack så jättemycket för era tips i kommentarsfältet. Och det gäller inte bara det här spelet, utan det är alla spel. Alltså, jag tar inte spel så jätteseriöst. Jag ville spela bara för att det skoj och så. Jag bryr mig inte ut om hur duktig jag är. Så därför kan jag ibland missa saker som kanske ni vill att jag ska göra. Och då är det bra att ni skriver det lite snällt nere i kommentarsfältet. Så, här har vi då giraffområdet. Vi hoppar ur och kollar hur läget är här. Hej giraffer, tjena tjena. Skulle vi behöva, tror ni, mocka lite grann? Det ser ut som att det är lite bajs här, vi får se. Jajamän, där var det en bajs. Och där var det också en bajs bakom trädet. Sådär, då ska vi se. Just det, vi gjorde det här till en liten savannområde. Det var det vi gjorde sist, så var det. Så vi skulle egentligen behöva göra om marken på de här två plättarna också. Men vi gör det snart. Jag tänker att vi ska börja med någonting kuligt. Någonting riktigt roligt här på en gång. Och det är att vi ska bygga ut lite grann. Vad har vi mer att välja på? Vi har dekorationer. Savann. Ah. Stor klippa. Hörrni, nu ska vi pimpa vår park här. Jag hade glömt bort att man kunde göra så här. Det där ser så jävla mycket coolare ut. Vi kan bara gå ner här och kolla på en gång här. Ser ni, det ser så mycket mer ut som ett zoo nu. Det ser inte lika platt ut. Så där ska vi ha det såklart. Så vi tar och bygger runt lite grann här. Bygg zoo. Inte där. Dekoration. Dekoration. Savann. Precis. Storklippa. Mellan stor savannklippa kan vi ta också. Får en plats här någonstans kanske? Snälla, säg det. Här måste vi sätta den här kanske. Kanske ska sätta den lite bakom här. Där har vi den. Boom. Och så sätter vi den. Jag gillar att jag får applåder varje gång jag sätter ut någonting. Det är bra för mitt självförtroende. oj, det där skulle vi inte ha. Nu ska vi se. Minehäng. Vi ska ha dekoration ska vi ha. Vad hade vi mer här? Lite savannträd. Oj, det låste vi upp också. Isbjörn har vi fått nu. Boom. Vi kanske kan göra ett isområde senare. Det vet jag att det var någon i kommentarsfältet som skrev. Östafrikansk lejon, stor tundra. Klippklappens souvenirbutik har vi fått. Lyxtransport. Vad är det för någonting? Jag vet inte riktigt. Men kan vi sätta ut trädet här kanske? Där kan vi sätta trädet. Perfekt. Så tar vi och sätter ut lite mer. För det här är nog faktiskt jäkligt bra i längden. Om vi lägger lite tid på sånt här. Och jag tycker också att det är jävligt kul. Så här har vi ett till sammanträd. Där kan vi sätta den. Vi kan ju gå ner på marknivån nu. Bara kolla hur det blir. Ja, ni ser. Det blir lite mer träd. De här två träden stod inte här förut. Så det känns mycket mer levande på något vis. Och lika den här klippan här borta.
skitnice. Vi sätter ut någon klippa till här bara. Så ska vi se om det finns några mer dekorationer sen och ta fram. Vi kan ta en stor fast vi vänder på den. Boom. Och sätter vi lite träd här också när vi ändå håller på. Dekoration. Så tror jag att det blir jättebra. Tar vi savannträd här till. Smaskelbask. Det är synd att jag inte kan sätta ut fler. Sen jag måste gå in i menyn hela tiden. Det är lite drygt. Det tar lite tid. Men sådär. Då ska vi kolla om det finns något mer att sätta ut som kan göra det lite trevligare. Dekorationer har vi gått in på. Figurklippta buskar. Ja, där finns inte så mycket. Fontäner. Ja, inte heller så mycket. Mellanstor sjö. Oh. Är det den vi har redan här nere någonstans? Här har vi inte en sjö. Ja, det har vi, men den är mycket mindre. Kanske kan vi sätta ut den här då. Det hade varit lite nice ändå. Ska se, den får inte plats där. Då tror jag faktiskt jag struntar i det. Där får den i och för sig plats. Vart var det? Där. Nej. Vi skiter i den, vi gör så. Vi kollar istället vad som mer finns. Statyer har vi. Bla bla bla, jättemycket fina statyer. Coolt, torg. Girafftorg, just det, där vi satt ut. Ja men då så, då har vi inte så jättemycket mer att sätta ut faktiskt. Rent dekorationsmässigt. Men vi fick en ny liten butik. Vi fick en souvenirbutik fick vi. Jag tänker om vi ska ta och sätta så här mjukisdjursställe också. Så kan vi ta det här vid savannen, savannområdet. Det där blir bra va? Det blir jättebra! Du har låst upp brunstrupig sengångar har vi fått. Komodovaran. Nice. Jäkligt nice. Så. Vi tar och kollar mer vad vi kan sätta ut för djur nu. Nu har vi börjat lite grann dekoration. Vi ska fortsätta med dekorationen också. Absolut, det ska vi. Men vi vill ha mer djur kanske på den här sidan av savannan. Så. Vi går in och kollar vad vi har. Jag skulle vilja ha en stor. Ett stort inhägnad nu. Tundra har vi. Björnar. Björnar har vi. Skulle det inte vara lite coolt att ha ett stort fjäll här? Wow. Wow, säger jag. Okej. Okay. Det här, så här gör vi. Så här gör vi absolut nu. Här ska det vara björnar. Det ska vara brunbjörnar här inne i det här stora fjället. Och sen nu blir det gångar. Så det liksom får vara en knutpunkt till alla andra ställen. Så vi sätter ut den här. Så blir det gångar dit. Så får den liksom i mitten. Jag tänker inte ha någonting på sidorna här. Utan den får vara liksom i mitten. Och vi ska ju självklart sätta ut små björnar här. Åh jäklar vad stort det är här. Den här attraktionen toaletten 01 är trasig och måste repareras. Okej. Toaletten har gått sönder. Det måste vi... Och se såklart fixa. Mina besökare kan inte gå runt och vara kissnödiga. Inte för att jag brytt mig om det tidigare, men ni fattar. Oh, kan man gå in så här? Och se en inhäng... det vore coolt om man kunde se dem. Det kunde man inte. Ni vet så här, typ ett fönster som man kunde se dem från insidan. Det var så jag trodde det var. Men här har de ju väldigt, väldigt stor inhägnad. Eller kan vi gå upp här? Men det är jättebra ju. Jag hoppas jag inte är inne på inhägnad nu. Jag tror inte det. Här kan man också stå och kolla på björnarna. Tror jag. Eller vart är inhägnaden? hitåt kan man också gå. Här kanske man ser ändå bättre. Hallå eller? Eller vad fan? Okej, där är inhägnaden. Men då hänger jag med. Men hörni, då ska vi slänga in djur här också. Det är ju rätt värdelöst om folk går hit och vill kolla på björnar, så finns det inga björnar här. Det är ju ganska värdelöst. Så vi tar så, vi tar djur. Vi tar adoptera nytt djur, okej. Och så tar vi björnar. Kolla hur mycket björnar vi har nu. Vi har ju låst upp typ alla björnar nästan. Nej, vi har rätt många björnar kvar. Vilken ska vi ha? Jag var ju sugen på en brunbjörn. En grizzlybjörn, ja, delar vi ta. Två djur lär de ha. Så vi tar en stor hane, gör vi.
Eller det var en hona kanske. Jag tror det var en hona. Så slänger vi också en hane nu istället. Där, Joakim slänger vi in. Perfekt. Så självklart ska de få lite mat också. Och så här, ställen att leka på och så vidare. Oh, jäklar. Nice, björnen. Välkommen in i familjen. Oj, ungarna springer hit. De vill jättegärna se det nya djuret. Okej, okay, då ska Joakim och den där kvinnliga björnen. Säger man kvinnlig björn? Honan kanske man säger. Ska de få lite hängföremål då? Så vi börjar såklart med mat. Mat. Bygg fiskfoderstation. Fisk tycker vi björnar om, va? Jajamän. Då bygger vi den där. Uppgraderar vi den. Uppgraderar vi den igen. Perfekt. Jäklar och klia på knät. Så. Så tar vi och sätter ut en liten lekplats här till dem. De tycker jag är roliga. Så tycker man det är roligast med lekplatserna. Aha. Jag måste gå ur helt. Så där gör vi. Häng för mål. Tillbehör ska vi se. Bygg. Klätterkällning, klassredskap. Då har jag låst upp någonting nytt då. Sköldpadda har vi fått. Timmerrännen. De här timmerrännorna. Det känns som att den borde ju björnarna gilla. Det är någonting vi borde kunna kolla på. Ska vi se här. Timmerränna. Det kanske inte är här. Vad kan det ligga under då? Klätterkällning. Kanor måste det vara. Där har vi den, ja. Vi tar en sån där. Till björnarna. Och se om han är intresserad av den när han såg upp. Wow. Wow. Respekt, mannen. Eller om det var tjejen, jag vet inte riktigt. Jag har svårt att se skillnad på dem. Men du är stor alltså, du är riktigt fet. Det är nice, det är respekt. Jag gillar det. Vi ska nu sätta ut... Jag vill egentligen sätta ut leksaker. Kan man inte göra det? Aktivitetscenter. Där har vi någonting. De där är inte så roliga tycker jag. Så vi kanske istället ska kolla på... Vad har vi mer? Repleksaker. Så heter det. Det kanske är bättre. Elefanter, giraffer, antiloper, giraffer. Okej, björnar verkar inte gilla de här. Men vet ni vad, då gör vi så här. Då hoppar vi över det just nu. Så tar vi och slänger dit lite interaktioner här istället. Tar vi och bygger en ut... Oh, kan man ta en utfodring till björnarna? Och den lär vi testa. Ja, den ska vi absolut testa. Jag ska bara göra så att de får mat också. Eller en tvättstation vill jag ha. Där, bygg... tvättstation. Smask eller belask. Så där, då ska vi se om vi kan bjussa på lite mat här. Ah, djuret kan inte göra det här samspelet. Det var det jag tänkte. För det hade faktiskt varit sjukt om man kunde mata björnarna. Jag tänker, de hade ju bitit av en harmen eller någonting. Så då skulle vi faktiskt kunna ta bort den där stationen. Oh, men ni gillar att bada i alla fall. Åh, oh, jäklar! Papa Bear, his magic... Fur is magic. Oh, jäklar, ramlade ner på morgonen. Oh, jäklar, han kliar sig. Det där måste ju vara skitskönt för han. Välkommen till vårat zoo. Välkommen. Jädran. Jag tror vi har något hängföremål till att sätta ut. Jajamän, det har vi. Så då kanske vi kan ta klätterställning istället då. Schimpanser. Ja, det är klart. Klasredskap, det borde björnar gilla. Ta den där. Så de kan nog klösa lite på den. Perfekt. Jag såg också att man kunde sätta ut en sån här skydd. Och det verkar ju faktiskt jävligt nice. Att de kan ta skydd från någonting. Fast det gäller inte, björnar verkar inte dra nytta av det. Här då. Tigra, lejon. Nej, det där gäller inte heller dem. Ska vi då? Plaskdamm då? Tycker björnar om plaskdammar? Nej, det gör de inte heller. Björnar gillar inte så mycket grejer. Förutom typ mat. Så skulle du kunna sätta ut en sån här då. Sätter ut den där. Nu har de jättemycket. Ser ni? De har jättemycket leksaker att roa sig med. De har mat och de har även en tvättstation. Fantastiskt! Jag ska kalla på en bil nu. Så ska vi åka upp till toppen där igen. Till björnklippan.
Så ska vi kolla därifrån. What? Ur vägen, en stycke Tomus ska fram och köra här. Whoops, håller på att köra över alla här. Oops, sorry. Kanske upp här. Haha, klart jag kan det. Varför ska jag inte kunna det? Åh, tänk om jag kan flyga över här. Whoa. Nej, det kunde jag inte. Okej. Jag måste säga att den här klippan var jävligt nice. Men jag vet inte om björnarna håller sig mestadels där nere. Och jävlar, nu håller de på att tvätta sig igen där. vi gör så här nu. Jag vill ha lite mer trevlighetskänsla runt om området här. Så därför tar vi och bygger en som vi gjorde tidigare. Nu ska vi se här. Dekoration. Ska vi in på fjäll. Stor fjällklippa. Som sagt, vi ska ha lite najsigt, mysigt här runt omkring. Så vi sätter ut lite sånt. Så kan vi gå ner och kolla sen hur det ser ut. När man är nere på marknivå så att säga. Ska vi se, dekorationer. Vi går in på... Eller var det lövskog jag var inne på? Jag vet inte. Det känns som fjäll och lövskog nästan skulle kunna vara samma sak. Sätter vi den där. Oj, nu blev det två lika bredvid varandra. Det tror inte det gör så mycket. Det gör ingenting. Dekorationer, fjäll. Ska vi ta mellanstor fjällklippa. Den var ganska stor den med faktiskt. För att vara mellanstor. Så. Och så skulle vi även kunna ta... Oj, spillning. Vi tar bort det. Det var inte riktigt menat att jag skulle plocka spillning. Jag skulle bygga här. Så. Dekorationer. Ska vi ta liten fjällklippa. Kanske man kan sätta här bakom då. Så det blir lite djup också. Då ska vi se hur det ser ut. När man kommer ner på marknivå. Som här har vi då björnarna. Och kolla. Det blir jävligt coolt. Det var det här jag satt ut nu då. Och då känns det lite mer som att det är en naturlig miljö här för djuren. Jäklar vad bra. Det ser skitsnyggt ut ju. Och du bara kliar dig, farsan Baloo. Va? Ja, jäklar. Hörrni, det får räcka för idag. Och skulle ni vilja se ett annat spel som jag verkligen rekommenderar, klicka här. Så var det, ha det så jättebra, så ses vi nästa gång. Ta hand om er och tjing tjong!